Så, hej, välkomna till kursintroduktion 1DV022. Välkomna ni på distans och ni på campus. Ni är inte riktigt lika många som när jag pratade för er första gången. Det verkar som att den här perioden har tagit tufft på er. Det kanske är många på campus som också sitter hemma förvisso. Vi kommer idag att köra en lektion som först 45 minuter där jag kommer introducera kursen. Jag utgår ifrån att i princip varenda en av er har läst den här 1DV021 tidigare, vilket kommer att betyda att ni kommer att känna igen ganska mycket. Det kan finnas en och annan eventuellt som har gjort något tillgodoräknande på den där första kursen. Och i så fall får man vara beredd på att det finns lite sån här som vi kanske ibland kallar tyst kunskap som man behöver vara beredd att själv sätta sig in i, till exempel om man inte har jobbat med Git tidigare och sådär, så finns det lite sådant att ta tag i. Men den stora majoriteten, ni är ju vänner av Git nu och ni bara älskar det och kan allt vad Git heter. Om inte annat så har ni i alla fall börjat komma in i någon form av rutin som innebär att om jag säger git add punkt och git commit minus m så är det inte helt obekant för er, misstänker jag. Vi kommer fortsätta jobba med git i den här kursen, vi kommer fortsätta jobba med git i nästa kurs, ni kommer fortsätta med efter kursen efter det. Man kan säga att ni kommer jobba med git i princip tills ni tar examen, och sen om ni tänker att ni ska börja jobba med programmering efter det, vilket jag hoppas att de flesta kanske är intresserade av, så tror jag att ni kommer fortsätta att jobba med git, den stora majoriteten av er i alla fall, när ni går ut härifrån också. Och som ni vet så streamas allting som vanligt, och det betyder att går man här framför får man vara beredd att man blir lite filmstjärna också och syns ut på tuben. Okej, ska vi dra igång? Jag behöver inte presentera mig, va? Det känns som jag har gjort det så många gånger. Som vanligt, alla våra kurser, kursmaterialet är öppet. Jag har fått lite kommentarer ibland att ändra på den där sliden för det står fel. Jajamän, varsågoda. Ni kan gå in på GitHub själva också, kan ni göra. Och träna på att göra en så kallad pull request som innebär att ni gör en förändring av materialet. Och sen kan jag bara trycka på en grön bock och säga okej. Okay. Och sen kommer ni för evigt att vara inskrivna i kursens material med en liten er avatar och ett commit-meddelande. Så det kan ju vara bra att känna till. Om ni ändrar så att det blir fel så kommer jag förhoppningsvis inte att släppa igenom den pull requesten. Så det är ju det som är det fina i det fallet. Kursledningen för den här kursen är förhoppningsvis någorlunda bekant för er. Jag är kursansvarig tillsammans med Mats. Det känner ni igen, det upplägget sedan förra perioden, för det var precis så det var där. Man kan dock säga att när Mats presenterade det här så stod han överst och jag som nummer två. Och då är det lite tvärtom i den här kursen, så att det kanske jag lite mer som hanterar de här rent, det är jag som lite mer äger kursen och Mats är min backup. Och i förra så var det Mats som ägde kursen och jag var backup till honom. Så det kan vara bra att känna till. Så ta gärna frågor till mig av sådana här, kan jag tillgodoräkna alla sådana här, liksom, den typen av frågor kan ni skicka till mig, gärna på Slack. John Häggerud, Jakob Lindehoff kommer ni också att stöta på, men bara i form av i princip examinationerna. De här muntliga examinationerna som vi fortsätter med i den här kursen. Vad jag också kan säga nu när vi börjar titta på de här sliden, det är att ni märker att allting står på engelska. Alla texter i kursen i princip står på engelska, förutom meddelanden jag skriver i Slack och nyheter och så här som står på svenska. Och det är som så här, den här kursen ges inte bara för er just nu, utan den ges också för ett ganska stort antal studenter förra perioden. Så parallellt, jag sa ju det ibland i 021 att vi har andra kurser också, och parallellt med 021 så gick den här kursen för internationella studenter då främst i Växjö och på distans. Och internationella studenter då får vi köra på engelska. Det gör att allt material jag har tagit fram till den här kursen är på engelska. Och det kommer ni att märka att jag pratar svenska på föreläsningarna. Men när ni tittar på inspelat material där jag kör demon och sådana här saker så är det på engelska alltihop. Och det, anledningen är enkel, och det är att den tiden det skulle ta för mig att dubbla allting svenska och engelska, det funkar inte. Och då får vi bara massa ouppdaterat material. Så materialet i kursen är hyfsat up to date eftersom jag redan har kört igenom det här en gång i höst. Det gäller dock inte den första delen i kursen som de i Växjö inte har läst. Då. Så att där, men det kommer jag till efter rasten. Där finns det vissa skillnader.
Nej, men det är nog det. Det kan jag också säga då att ni kommer att se att vissa, när vi kommer in och tittar på föreläsningarna så finns det inspelade föreläsningar från i höstas. Så att vill ni jobba lite före så finns det ju inspelningar sen tidigare, då är de på engelska. Alternativt så får ni gå tillbaka ett år och titta på den svenska versionen som gick för ett år sedan då för de som går i tvåan nu. Så att det finns väldigt mycket sätt att ta till sig den här kursinformationen. Det är datavetenskap som är huvudområdet och det är ju ert huvudämne också inom programmen. Så att det här är ju en kurs som ingår i huvudämnet. Progressionen är G1F och F:et här står för att det är en fortsättningskurs. Den här kursen bygger alltså på andra kurser sedan tidigare. Och i det här fallet så bygger den här kursen på två kurser. Introduction to Programming eller grundläggande programmering 1EV021 och webbteknologi 1ME321. Det borde inte vara så obekanta kurser för er. Utan ni har nog läst om de flesta av er i alla fall. Många vet jag har tillgodoräknat den här webbteknik 1 och det är helt okej. Det betyder också att vi har förkunskapskrav. Man kan alltså inte läsa den här om man inte har läst de där två kurserna eller motsvarande. Som vi redan sa i 021 så kan vi inte vara så taskiga att vi säger att man måste vara klar med exakt allt i 021. Utan vi har sagt att man ska vara klar med den första examinationsuppgiften, alltså den här beskrivande statistikuppgiften. Så att nästa vecka kommer det att planeras in ett sista omexaminationstillfälle här nu då för jag tror, nu har jag inte pratat med Mats så nu sitter han och hoppar in i studion där, men jag tror att det blir för både eller i alla fall den första examinationsuppgiften nästa vecka. Om man misslyckas med den då kommer man inte att kunna läsa den här kursen, för att det är minimikravet som man måste ha klarat för att kunna läsa den här kursen. Annars gör man sig själv en otjänst, för att det blir för svårt helt enkelt. Och webbteknik 1, där är vi, alltså det man kan säga, vad man behöver från webbteknologi 1, det är att man bör kunna hantera HTML och CSS. Man bör veta vad en CSS-selektor är, hur man väljer ut ID:n på en sida, klasser, lite sådana här grundläggande saker i CSS. Det är inte som så att man måste kunna göra transformeringar och transitions och grejer flytande i CSS och kunna liksom sådär, utan man behöver de här grundläggande bitarna om HTMLs struktur och CSS, hur det är uppbyggt. Det är det jag tar med mig från den kursen. Så har man läst någon webbdesign eller något liknande från något annat universitet så är det helt okej också. Det räknas som en förkunskapskrav där. Frågor på de bitarna? Det finns ju också en länk till kursplanen här. Ni hittar den här. Jag vet inte om jag ska gå in och titta på den nu, eller jag ska faktiskt dra vidare lite här så kanske det kommer delar från den här. Just det. Jag hoppar över den där lite, för jag kom precis på att jag hade glömt det här. Det var en grej jag skulle ha förberett. Jag ska gå igenom kursutvärderingen för kursen. Jag får kanske... Vi kan ju titta på den på... För jag tror inte jag har lagt upp... Jag har inte laddat upp den nämligen. Jag kommer inte åt den. Vi kan titta på den här bara. Oj. Ah, shit, just det är det här som är något konstigt med. Det här hände förra året också. Nu börjar den bara okynnes ladda ner massa pdf-filer. Jag ska... Visa i mapp. Öppna med Adobe Reader så kanske det går bättre. Ja, kolla. Så, det här är förvisso då för två år sedan. Nu är det väldigt lik kurs här som den som gick för två år sedan, så att det skiljer inte sig speciellt mycket. Hur zoomar vi? Men jag ska se till att ni får tillgång till förra årets kursutvärdering också. För den finns. Bara rent allmänt, vad tyckte man om kursen? De flesta tyckte att den var mycket bra eller ganska bra. Någon som inte kunde bedöma, jag antar att man inte har, att man helt enkelt inte läste kursen då. Och sen har ändå fått enkäten. Studietakten är väl det man kan säga någonting om. Här, hur upplever man att studietakten har varit, och tittar man på det här så tycker många att det har varit en väldigt, väldigt hög studietakt, och det är någonting som återkommer i utvärderingarna också när man tittar på texter och sådär, att man tycker att det är en krävande kurs. Det är mycket att göra och ja, det är det.
Så ni får ta den varningen sen förra året. Det är mycket att göra. Jag tror inte att ni kommer uppleva att det är så mycket högre studietakt i den här kursen än vad det har varit i 021. 021 har också en ganska hög studietakt och en ganska krävande kurs, och den här fortsätter egentligen på 021. Det som ni kan ha med er det är att ni har ju lite tur. Växjöstudenterna som läste denna i förra perioden, de läste den här kursen på 9 veckor. Ni har 11 veckor på er. Det är ju för att julen ligger där den ligger. Det betyder inte att jag tycker att ni ska ta 2 veckor ledigt här över julen. Men ni borde kunna kosta på er i alla fall att ta julafton och juldagen lite fritt. Så att ni inte behöver jobba dem i alla fall. Och kanske gäller nyårsafton och nyårsdag förmiddag också. Men tänk på att mellandagar och sådär är ju faktiskt, ni får studiemedel för hela den perioden också, så tanken är att ni ska studera även under jul, alltså mellandagarna. Nu är det så finurligt i den här kursen att vi kanske inte har så mycket föreläsningar och sådär, så att ni måste ta er till campus just under julen. Det vi gör är att ni kommer ha den sista examinationsuppgiften, ni kan ju tänka på 021 här, så lite större uppgift där det blir ganska mycket kodande. Och det är en uppgift som lämpar sig ganska väl att jobba med under julen, så man sitter hemma och kodar på den helt enkelt. Och min förhoppning är ju till och med att ni skickar något Slack-meddelande på julafton och tar ett kort där ni sitter framför julgranen och kodar på uppgiften. Jag kan inte säga att det är någon bonus vid det muntliga förhöret, men jag tror att ni kommer upptäcka att den här uppgiften är faktiskt så kul att jobba med, så att man faktiskt gärna sätter sig och jobbar med den. Det är i alla fall lite förhoppningen så. Så att ni blir motiverade att jobba över hela jul och nyår. Men visst, det kräver mycket. Nu ska inte jag prata ner andra kurser här, men parallellt med den här kursen, ni som läser webbprogrammering, ni har ju en kurs som heter Grafiska tillämpningar som startade här i förmiddags. Det är ju en lite mjukare kurs kanske. Det är mycket att göra i den också. Men om ni känner att det är för mycket att göra, att det är tufft för er, då ska ni inte släppa denna kursen. Det skulle jag väl varna för. Utan känner ni att det är för mycket, så vänta med den där grafiska tillämpningen i så fall. Det är ingen kurs som är obligatorisk i utbildningen på något sätt. Ni kan byta ut den kursen mot valfri annan kurs i annat ämne. Så vill ni ha in en ekonomikurs eller någonting annat, så går det bra att byta ut den. Så att det är liksom vad jag kallar en lövkurs. Det finns ingen naturlig fortsättning på den kursen. Utan den är inlagd för att vi behöver ett kurs i annat ämne, och det kan vara ganska schysst att ha vissa grafiska liksom verktyg, för att som webbprogrammerare så händer det ändå att man kanske behöver göra lite enkla gränssnitt eller prototyper, och då är det bra att känna till det. Men gör inte tvärtom, släpp inte den här kursen och fokusera på grafiska verktyg, för då blir det problem senare, utan grotta ner och kör i så fall denna kursen 100%. Det kan ju bli vissa CSM-problem och sådär, men det får ni försöka hantera. Okej, vi bläddrar neråt i den här. Ta ställning till kurserna stimulerar till kreativitet och kritiskt tänkande. Det instämmer de flesta med på något sätt. Vi behöver inte titta på de här sakerna där vi är hyfsat överens. Där de är nöjda. Det är ju mer intressant att titta på saker som eventuellt man inte varit så nöjd med. Kurslitteraturen har man väl varit lite si och så med över året. Då är det ju som så här att kurslitteratur i den här kursen är den här boken som ni känner igen, Eloquent JavaScript. Ni har gjort första delen i den. Andra delen i den här handlar om klienten. Den första delen är ren JavaScript-programmering. Andra delen handlar om att programmera för klienten, alltså programmera för webbläsaren. Och det är det vi kommer att fokusera på i den här kursen också. Så att den har vi sen tidigare. Den finns ju på nätet också som ni vet. Vill man, och jag vet att vissa av er säkert vill ha lite kanske mer stöd i litteraturen, där det är liksom, den här är ju ganska kompakt, den här Eloquent JavaScript. Det är liksom pang på rödbetan hela tiden, och man får läsa om samma mening 3 gånger för att kanske hänga med. Den här, Professional JavaScript for Web Developers, börjar bli en klassiker av Nicolas Sarkas. Sarkas är en utvecklare som har bidragit mycket till JavaScript-communityt, och det här har väl länge ansetts i alla fall som en av de bättre liksom böckerna för klientskript. Utveckling. Den är ganska tjock och ganska matig. Den här har några år på nacken. Jag tror faktiskt inte det har kommit någon ny version av den. Ni får gärna titta om ni vill. Men det här är den tredje, third edition. Den tar ändå upp grunderna jättebra och ger liksom de här
grundläggande bitarna på ett bra sätt. Sen kommer vi gå utanför den här för att det har hänt så mycket de sista åren. Så vi kommer ta upp liksom nya API:er och annat som inte fanns när den här skrevs. Men grunden finns fortfarande här och den är jättebra. Den här kan man ju försöka lägga beslag på ett eller annat sätt om man vill. De finns här för er som vill titta på dem också. Jag såg att på, jag kan till och med sätta den sådär så ser ni på distans också. Jag såg att på kursens webbplats så var det inte riktigt uppdaterat nu då med litteraturen. Jag ska fixa det så det finns en länk till den här också. Betygskriterierna, var man nöjd med? Jag kommer till det. Jag lärde mig annat än vad jag förväntade mig och det här är ändå lite intressant för att det är ganska många instämmer med att man lärde sig väldigt mycket och då vet jag ju sedan tidigare att det är många av er som tidigare har hållit på med kanske JavaScript i webbläsaren och sådär. Men jag hoppas att ni med den här kursen ändå får en lite annan bild av vad det kan innebära att faktiskt jobba i webbläsaren idag. Man kanske själv har jobbat lite med jQuery och kopierat lite skrift och sådär. Vi kommer att jobba på ett lite annat sätt i den här kursen nu som ni kommer att se. Vi kommer att fokusera helt och hållet på de standarder som finns. Vi kommer alltså inte att börja titta på ramverk och andra finesser utan vi kommer att fokusera helt och hållet på den standard som finns utspikad. Men ni kommer också att få se att man kan göra rätt mycket med den standarden idag som man inte kunde för bara kanske 5-6 år sedan. Så har ni hållit på med det här tidigare så förhoppningsvis är min förhoppning i alla fall att ni kommer att lära er ganska mycket nytt ändå. Ja, där var man nöjd. Det här är alltid sådär. Jag och de andra studenterna har kunnat påverka kursen och vara aktivt och engagerade. Alltså det är alltid svårt att som student kunna påverka en kurs. Vi har ju den hyfsat väl utstakad, vi har laborationerna färdiga och sådär. Det vi hoppas ändå är att ni känner att ni kan äga er studiesituation på något sätt, att ni själva kan få möjlighet att ta ansvar för era egna studier. Vi försöker förmedla så mycket material som möjligt. Vi har demon eller övningar så där vi har dels lösningar i form av kod men också lösningar där jag sitter och kodar så att ni kan välja lite vad ni vill titta på så där, när det kommer till och hur ni vill jobba med de här övningarna. Examinationsuppgifterna, där finns det vissa fria moment som jag har lagt in att i vissa uppgifter så ska ni då följa specen fast ni ska lägga till egen funktionalitet också som ni får själv hitta på. Så vi försöker lite men det är alltid svårt, speciellt i grundkurser, att kunna aktivera studenterna att man själv så att säga kan äga kursen. Ni kommer att märka när ni kommer upp i årskurs 2 sen så blir det lite annorlunda. Då blir det lite mer fritt hållet och ni kan själva styra vagnen lite hur ni vill. Kommer man ha nytta av det här? Det tyckte de flesta. Vi har inga gästföreläsningar. Ja, vi rabblar förbi här ska vi se. Oj. Jag ska bara se här om jag kommer på direkt att det var någonting. Ja just det här var första gången vi körde peer instruction också var man ganska nöjd med. Nu har vi lagt till en till en, mer än vad de hade här. Ja det blev en där för två som blev det inställt den sista peer instruction men det ska det inte bli i år. Fler laborationer i kursen. Jag tror man menar då att man vill ha mer exercises. Jag har väl någon plan där att kanske få in någon till också. Just med som inplanerat ett inspelat demo. Nu får jag reda på också att det verkar som att det är en fourth edition på gång av den här. Men det är först 2018 i maj. Så att det är lite sent för er tyvärr. Utan då får man fundera på hur man vill göra med den här istället. Vi lämnar den. Jag ska se till att ni får tillgång till den senaste kursutvärderingen där, som gjordes förra året också så ni kan studera den i detalj och sätta mig på pottkanten om det är något jag inte tycker jag har åtgärdat. Då ska vi se. Vad ska vi göra? Jag bara står här och babblar om hur kursen fungerar men vi har ingen aning om vad det handlar om egentligen. Och namnet säger egentligen det mesta, klientbaserad webbprogrammering. Vi kommer alltså nu att börja fokusera på webbprogrammering från att tidigare bara tittat på programmering i allmänhet. JavaScript som ni vet, känner ni, ni kan använda Node, ni kan skriva, bara sitta på datorn och programmera om man vill. Eller programmera JavaScript på Googles webbplatser eller i Adobe PDF-dokument. Ni kan använda JavaScript på massa olika ställen. Nu kommer vi att fokusera på webben.
Så vi kommer att prata lite om vad webben är och vad det innebär, vilka protokoll vi har och sådär. Men kort och gott, vill man göra det enkelt för sig, så klientbaserad webbprogrammering, det betyder att skriva kod och program som körs i användarens webbläsare. Alltså Chrome, Safari eller vad det kan tänkas vara, oavsett om det är på en mobilenhet eller om det är på en desktopdator. Och det är den här kursen syftar till att lära er. Vi kan väl titta då på de konkreta målen. Efter kursen så ska man kunna arbeta med CSS preprocessors och static site generators. Det här är ett litet sidospår i kursen, men det är också ett litet möjlighet att ge er en liten mjukstart. Så de första 2 veckorna så kommer ni inte att programmera speciellt mycket JavaScript, utan ni får vila lite på den programmeringen. Och så kommer ni att fokusera lite på något som ni har gjort också en hel del den här perioden, och det är HTML och CSS. Nu har jag lite dålig koll på Runes kurs där, så att ni får säga ja eller nej här när jag säger saker som jag påstår att ni kanske har gjort. Men jag misstänker att ni har skapat webbsidor i den här kursen med HTML och CSS. Det kan vara en rimligt antagande. Bra. Men när ni har gjort det så har ni gjort det på ett ganska statiskt sätt. Alltså ni har skapat ett antal HTML-sidor, index.html, about.html, shop.html och så här. Och då har ni börjat inse att shit, jag behöver kopiera en massa kod här. Jag vill ha samma meny för den ska finnas på alla sidor, och då har ni behövt kopiera den. Kan det vara så? Ni har inte haft någon metod att kunna inkludera menyn på flera sidor och sådär. Eller har ni det? Nej. Och det är det vi ska börja titta på. För att det sättet att jobba på, det är ett bra sätt att lära sig hur HTML och CSS fungerar på. Men i praktiken är det ingen som gör så ut mot så att säga produktion eller ut mot kund. Utan då använder man olika verktyg för att till exempel undgå de här problemen med att upprepa sig hela tiden. Det heter Static Site Generators. Ni har också jobbat med CSS och säkert suttit och svurit. Nu när ni börjar få lite programmeringserfarenhet så börjar ni säkert se att CSS ser ju inte direkt alla gudars påfund, utan snarare tvärtom. Och man inser att man får skriva väldigt, väldigt mycket kod, väldigt mycket upprepande kod och så här. För CSS är kanske inte riktigt tänkt för programmerare i grunden. Och då kommer vi också börja titta på någonting som heter CSS preprocessors, som man kan nyttja tillsammans med CSS för att göra CSS mer av ett programmeringsspråk då. Jag kommer att prata om dem efter rasten. Utöver det så ska vi, och det här är också kopplat till den första uppgiften i kursen. Så den första uppgiften i kursen betyder att ni ska bygga en sajt helt enkelt. Ganska valfritt, det finns lite restriktioner hur ni ska förhålla er. Men ni ska göra det med ett verktyg som heter Jekyll. Och ett CSS preprocessor som heter SAS för att få känna på hur de här verktygen fungerar. Men mer om det efter resten. Ni ska kunna beskriva en webbläsares interna komponenter och hur de agerar med browsern och dess säkerhetsmekanismer. Alltså, det räcker inte att vi vet att det finns något som heter Chrome och att det är en webbläsare och att det finns något som heter Firefox och att det är en webbläsare. Utan vi måste gå lite mer på djupet. Vi måste börja prata om vad består en webbläsare av. Vad har vi för komponenter i webbläsaren? Hur förhåller de sig till varandra? Och det måste vi börja titta på för att överhuvudtaget förstå hur lite mer avancerade klientsideapplikationer fungerar. Så det kommer vi börja titta på med start nästa vecka då. Att kika på de här komponenterna som bygger upp webbläsaren helt enkelt. Det är ingenting. Ni kommer inte efter den här kursen kunna bygga en webbläsare, det är liksom inte målet. Men ni ska ha förståelse för vilka delar som finns i webbläsaren och kunna förstå när man säger V8 och WebKit och allt vad det är. När man pratar om de här olika komponenterna så ska ni förstå var de befinner sig i webbläsaren och vad dess uppgift är. Ni ska kunna skapa webbapplikationer med JavaScript, HTML och JavaScript, HTML och CSS är tydligt separerade. Jag hoppas att Rune ändå har tryckt på lite att när man skriver HTML och CSS, då gör man det i separata filer. Man har sina HTML-filer och så har man sina CSS-filer. Ja. Det där är liksom första steget i att börja dela upp det här. Vi ska börja titta på när vi tar in JavaScript i den här soppan också. Hur ska vi hantera det här? Försöka fokusera på att ha uppdelade applikationer. Nu är det inte säkert att det är så man gör i alla sammanhang, i alla ramverk, utan i vissa fall kan det faktiskt vara en fördel med att man buntar ihop saker och ting i ett paket. Men det blir lite mer avancerat och det är egentligen nästa steg som kommer efter den här kursen. Sen kommer den mer avancerade meningen här. Ni ska kunna lagra och med asynkron kommunikation överföra data med för uppgiften lämpliga dataformat. Det där lät ju fint. Det handlar kort och gott om att
vi behöver ett sätt att få webbläsaren hos klienten, hos användaren, att kunna prata med en server någonstans och skicka data fram och tillbaka. Det brukar populärt kallas Ajax, även om Ajax som term börjar bli lite förlegad just nu. Man pratar kanske hellre om asynkron kommunikation. Men kort och gott så innebär det att användaren kan gå in på en sida och sen så börjar sidan uppdatera sig själv utan att användaren behöver trycka F5. Ni känner nog igen det där konceptet ganska väl, att man går in på Facebook och det bara dyker upp liksom nya meddelanden utan att användaren laddar om. Det är den typen av tekniken vi kommer att titta ganska mycket på. Och också vilka dataformat vi behöver för att föra information fram och tillbaka. Och JSON känner ni till lite sedan tidigare, eller hur? Så att det blir ingen nyhet där. Ni ska skapa optimerade och tillgängliga single page applications, eller SPA-applikationer, med offline stöd och som drar nytta av browserns inbyggda API:er. Man kan väl säga bara det att läsa och tyda de här målen i kursplanen, det är ganska bra. När ni är klara med kursen kommer ni förstå vad de här meningarna betyder, det gör ni kanske inte nu. Men kort kan man säga att det handlar om att bygga en SPA-applikation, alltså en applikation. Återigen som Facebook eller Google Drive eller vad ni vill. Man går in på en sida och så har man en applikation snarare än en webbsida. Applikationen lever sitt eget liv. Tänk Spotify i webbläsaren eller Slack i webbläsaren. Det är typiska exempel på SPA-applikationer. Alltså en applikation som är en... Man går in på sidan, sen har man sin applikation igång och så kan man jobba med den utan att det känns som att man är på en webbsida. Här blir ju saker som offline support, alltså att kunna köra den här applikationen även när man är offline. Viktigt, vilket inte man kan med normala webbapplikationer. Och så kommer vi också fokusera ganska mycket på de API som finns inuti webbläsaren. Hur får man tillgång till kameran så att man kan skriva någon videochattapplikation, mikrofon och sådana här saker. Hur kan vi koppla in VR-glasögon? Alltså den här typen av liksom API som finns i webbläsaren, hur kan vi jobba med dem? Tanken är med kursen att vi kommer ge ett arbetssätt där ni kommer att lära er saker som vissa redan har varit in och nosat på, men promises och callback-funktioner och eventdriven programmering och fokusera väldigt mycket på det så att när ni sen tittar på de här API:erna så kommer ni känna att det där kan jag använda. Lätt kan jag få in en kamera i min applikation utan att behöva strula. Det där målet är, kan man säga, det sista applikationen i kursen också, det sista ni ska göra i kursen. Hur ska vi göra det här? Jo, vi har delat in den här kursen i tre olika delar. Den första delen är den här SSG och CSS preprocessors, static site generators och CSS preprocessors. Det är föreläsning på det idag. Sen har ni ett par veckor drygt lite mer på er att arbeta med den här första uppgiften. Den första uppgiften blir en inlämning bara. En inlämning ni gör via GitHub, en release som vanligt och också se till att det här blir publicerat som en webbapplikation på GitHub. Återkommer till det. Det är inget muntligt förhör på den. Och det är det jag menar med att den här första delen, det är lite, inte semester ska jag inte kalla det, för det är lite att göra på den också och det är verkligen vad man gör den till den uppgiften. Men ni kan i alla fall vila den här programmeringsdelen av hjärnan lite under de här första veckorna. Huvuddelen sen är del 2 och 3. Den första handlar om domen, Ajax och lagring, eventdriven asynkron programmering. Och där blir det tillbaks till ritbordet, börja fundera över hur JavaScript som språk är konstruerat, first class functions och annat sånt här som koncept som ni har känt på redan. Men vi kommer bygga på det med titta på promises, titta på det här med asynkron programmering och också eventdriven programmering. Så det blir mycket nya koncept kring det här med programmeringen. Dock så kommer ni att känna igen det mesta. Ni har syntaxen nu. Vi kommer inte att bli mer avancerat än att vi har arrow functions egentligen. Sen gäller det bara att kunna hantera dem där på lite olika sätt. Men det kommer vi kika på med. Del 3, single page applikationen som jag sa, och det är också den sista projektet i kursen, eller sista examinationen i kursen. Vi har 7 föreläsningar, ganska få föreläsningar. Vi har 2 peer instructions för del 2 och del 3 då, alltså som vanligt inför ett muntligt förhör så kör vi en peer instruction. Vi har veckovisa handledningspass, tror det är 2 eller något sånt där som inplanerade, borde det vara, precis som i förra kursen. Det fanns ett handledningspass denna veckan, men jag har lyft bort det för att ni har ingenting att handledas på imorgon. Plus att jag är i Växjö, så att det passade inte sig så jättebra. Så att vi kör igång med handledningarna nästa vecka. Vi har 3 examinationsuppgifter. En av de här är då en skriven examinationsuppgift, alltså uppgift 1.
Och de två andra är kopplade, precis som ni är vana vid, till två muntliga förhör. Så att det blir ganska likt 021, med skillnaden att ni också har en inlämning i början av kursen. Man kan säga att ni höll på och brottades med GitHub och Git i förra kursen. Det kan vi nu lägga på och faktiskt trycka in en uppgift där också istället. Nej, jag kan inte byta på den datorn. På den. Så. Jag behöver inte säga så mycket om del 1, för jag har redan gått igenom allting där. Jag behöver inte säga så mycket om del 2, för jag har gått igenom allting där. Det är ingen idé att jag går igenom det där, för vi kommer ju lära oss det på föreläsningar. Ni kan ju bara titta i kursplanen helt enkelt om ni vill ha det här lite mer uppdelat. Och det är del 3. Ja, men då går vi vidare. Ja, litteraturen har jag redan pratat om. Den har vi här på en slide också. Egentligen ingenting annat att säga än vad jag sa tidigare om den heller. Just det, då kommer vi till det här med verktyg nu. Ni tycker ju om verktyg. Nu har ni ju lärt er Git och allt det här, så att vi borde behöva kasta på er 5-6 nya verktyg. Så att ni känner att ni får lite utmaning i livet. Och det kommer vi göra. Ni kommer att fortsätta med Git. Git blir liksom, Git och GitHub är på något sätt stommen här också. Ni jobbar på mer eller mindre exakt samma sätt som i 021. Att ni hämtar hem uppgifter, ni följer instruktionerna skulle jag säga. Läs instruktionerna noga och följ dem, så bör det inte ställa till det. Men jag tror ni kommer känna igen det där ganska väl från 021. Vi kör vidare på Visual Studio Code. I väldigt många av de här exemplen jag har spelat in kan det vara andra utvecklingsmiljöer inblandade. Det beror på när jag har spelat in dem. Nya exempel kommer det vara Visual Studio Code. Är det från förra året så är det troligtvis WebStorm, ett annat utvecklingsverktyg. Och är det lite äldre så kan det nog vara Sublime eller Atom som jag har använt. Och så här. Så att lite beroende på när jag spelar in demot så är det lite olika verktyg. När ni tittar på demorna, ignorera de här bitarna att jag kanske jobbar med Git och Vagrant som var någonting vi har använt tidigare. Ni kan skippa den biten och bara titta på de här inspelade demorna som jag har för hur det kommer fungera för er. För ni kommer få specifika inspelade för hur vi gör det i år. Då, för vi har gjort lite förändringar. Den stora förändringen är att förra gången kursen gick så använde vi något som heter Vagrant. Och Vagrant är en virtualiseringsmiljö. Så att i teorin så ska det fungera så här då. Att oavsett om ni sitter på Windows, Mac eller Linux så installerar ni Vagrant på er maskin. Och kör laborationsmiljön inuti Vagrant. Det betyder att då får ni en liten virtuell maskin inuti er dator. Som i teorin då ska se likadan ut för alla oavsett vilket operativsystem. Sen visade det sig i praktiken att Windows hanterade Vagrant-maskiner helt annorlunda. Och inte har stöd för vissa saker. Vilket i praktiken gjorde att det funkade inte för de som satt på Windows på ett bra sätt. Vilket har gjort nu att vi har övergivit Vagrant inför i år. Vi kommer däremot att testa en annan virtualiseringsteknik förhoppningsvis som heter Docker. Och ni som läser UDM kommer att använda mycket Docker i utbildning. Det kommer att vara ett av de här verkliga liksom backbone-verktygen ni kommer att lära känna på djupet. För er på webbprogrammering, ni kommer kanske också börja stöta på det mer och mer. För att det är liksom en miljö som växer i communityt. Och här handlar det också om någon form av virtualisering. Men vår förhoppning är att den här virtualiseringen kommer att fungera lite bättre för alla, oavsett Windows eller Mac eller Linux. Nu fick jag dock reda på lunchen här att det var någon av er, tror jag, som hade hittat att det verkar som att virtualiseringen även i Docker skiljer sig lite åt, speciellt om man sitter på Windows Home eller Basic, så stöds inte vissa saker utan man behöver Windows Pro. Har alla Windows Pro som sitter på Windows? Nej. Då är det som så här att via universitetet så kan ni få tillgång till alla Microsofts programvaror genom ett, jag tror det heter DreamSpark numera. Mats får rätta mig i Slack om jag har fel. Men man kan i alla fall få tillgång till Windows Pro via universitetet och installera det och köra det den vägen. Och de här, Imagine heter det numera. De har döpt om det där så många gånger så jag har tappat räkningen. Men Imagine, Windows Imagine. Och det där, om det funkat som tidigare så får ni fortsätta att använda det efter när ni har gått ut utbildningen. Alltså använda den Windows-licensen fortsatt efter utbildningen så länge ni inte gör det kommersiella syften. Det är väl den begränsningen som finns där. Jag tror det i alla fall. Men det får vi kika på om det kommer att behövas.
Ja, många kör nog Home. Det är väl så. Problemet med Home då är som sagt att det kanske inte är till för att sitta och utveckla på. Därför har man satt en spärr för den här typen av virtualiseringstekniker på ett litet sätt. Vi får titta på det helt enkelt och ni får höra av er i chatt. Speciellt ni som kör på Home eller Basic nu då. Var lite uppmärksamma på när instruktionerna för Docky kommer ut. Att jag har ingen Basic-version att testa på heller. Så att ni får vara lite försökskaniner där. När vi kör igång det. Matt skriver lite mer i slaktar tror jag, så jag får se vad han skriver. Men Microsoft Imagine kan ni söka på. Det ska gå att få tillgång till det här via oss. Instruktioner om det får vi återkomma med. För ni ska gå in på en webbsida och logga in med ett studentkonto och godkänna ett avtal i så fall. Node behöver ni. Latest stable har jag bara skrivit av vana. Det bör nog gå med den som ni har haft i 021. Jag tror inte ni behöver uppdatera. Så avancerade ska vi inte vara. Standard JS känner ni också igen sedan tidigare. Se till att ha det installerat globalt på er dator för det hjälper så himla mycket som ni har märkt inför när ni programmerar. Webpack är någonting som är nytt. Det kommer jag återkomma till, jag tror nästa vecka. Men kort och gott så kan man säga, när ni jobbar i webbläsaren så har ni inte alls samma möjligheter som ni har haft när ni har jobbat i Node, de senaste versionerna. Saker som kanske arrow functions till exempel kanske inte stöds. Spread-operatorn som många av er använder på den här första nyheten, de tre punkterna, det är inte säkert den stöds. Alltså det finns mycket så här, ja det kanske stöds i Safari fast det stöds inte i Chrome. Ja, oftast är det tvärtom förvisso. Det här med require export som ni har, att exportera moduler, det har man ännu inte fått in i webbläsarna på ett standardiserat sätt. Webpack är ett verktyg som tar er kod och sen fixar den ihop det och gör så att när ni går in i webbläsaren så finns det stöd då för så att den paketerar ihop er kod och gör om er kod lite. Kommer att prata mer om det senare, men det är ett verktyg vi kommer att använda ganska mycket. Sen via Docker då, min tanke är att vi kommer att få igång Docker på era datorer och sen kommer ni att köra Jekyll och SAS som är de här verktygen vi kommer att använda för den första uppgiften kommer vi att köra i Docker. Och det är nämligen som så att Jekyll har inte, det finns ingen stöd i Windows för att köra Jekyll. Det finns i de nya Windows, de här där man har en Bash-terminal eller en Linux Bash i nya versioner av Windows, ska det gå att köra det via den då. Men vi ska ändå försöka få igång det via Docker för samtliga. Men jag och John satt med det på förmiddagen här och vi kom inte riktigt hela vägen. Så att min förhoppning är att under torsdagen så kommer allt det där att falla på plats. Så att imorgon blir en liten vilodag för er, men det finns lite saker ni ska få läsa på dock. Ni känner igen, vi har en kurswebbplats, klientbaserad webbprogrammering. Där hittar ni allt. Slack använder vi. Ni har kanalen där, den har jag framför mig här på datorn under föreläsningen också. Så är det någonting ni undrar över så är det bara att skriva där på föreläsningen. Är det några privata grejer så får ni givetvis gärna skicka dem via mail till 1dv022@lnu.se. Men jag tror att ni känner till den här arbetsgången vid det här laget. Så bara in på Slack och lägg till den där kanalen. Så att ni är med i den kanalen. För det där kommer ju allting att komma ut löpande. Då ska vi titta på kursens webbplats. Den ser så här trevlig ut. Dra upp den lite, storlek. Nej, vi behöver inte översätta den. Vi kan titta schemat först om vi går igenom det här. Då ser ni att den där var struken nu då i onsdags. Eller den som vi har på onsdagen här. Har vi bara ett handledningspass inplanerat? Nej, titta där är ett och där är ett nästa vecka och sen har vi en föreläsning. Så handledning tisdag och onsdag eftermiddag som det ser ut just nu. Då är det nog som så att nej, ni är schemalagda båda klasser på båda tillfällena så att ni får. Vi hade någon form av UDM-VP-uppdelning förra läsperioden, men som ni kanske märkte så kan det spela liksom ingen större roll utan dyka upp när ni behöver hjälp helt enkelt på de här. Vi kommer att fortsätta att ha Oskar och Loke på campus och jag och Mats kommer främst att köra distans och när det är lugnt på distans så försöker vi springa ner i salen också. Det är väl planen i alla fall. Och så rullar det på. Förhoppningsvis om en liten stund så kommer det också stå så här, examination. Måndag den 4:e och tisdag den 5:e är första muntliga examinationen. Och sen rullar det på. Ni ser här kommer julen. Den där handledningen är jag och Mats lite tveksamma till.
Fredag eftermiddag den 22/12. Och som ni vet så ni kanske inte behöver se till att boka era tågbiljetter hem klockan då 18.00 bara för att ni verkligen, verkligen måste vara med på det här handlingspasset. Ni kan väl kanske se det som att lite julavslutning kör vi på den där föreläsningen klockan, eller peer instruction den där klockan tisdag eftermiddag. Så är det lite fritt efter det beroende på hur ni har det i de andra kurserna. 19, frågar Mats. Ja, sa jag något annat? Den 19:e menar jag i så fall. Är vi iväg då, Mats? Jag trodde det var 20-21. Det är därför jag lagt det sådär. Det kan vara så att vi är iväg 19 och 20. I så fall får jag se till att hålla den på måndagen. 19 är vi öppnagna. Okej, då kan det komma en liten förändring där. Sen kör vi lite julledigt. Efter nyår så kör vi lite handledningar den veckan för er som är tillbaka här då. Och veckan efter det så kör vi examination onsdag och torsdag den 10 och 11 januari. Så det är så kursen ser ut. Frågor på det? Inte så mycket att fråga på. Det är ganska basic upplägg så. Nu går jag tillbaka i Windows då. Så gjorde jag tydligen. Under about här så kan ni läsa lite mer om vad vi kräver liksom i förkunskapskravsväg. Men det är kanske främst för er som inte har läst våra kurser tidigare. Den där är inte ifylld, den där är inte ifylld. Jag ska fixa det. Där hittar ni sändningen, men dit har ni ju hittat de flesta av er. Om ni inte har fyllt i er profilinformation, nu måste jag logga in och det kan jag inte på den datorn, enkelt. Har ni inte fyllt i den här profilinformationen så måste ni göra det. Men det gjorde ni förhoppningsvis om ni fick GIT-repon inför förra kursen. Och ni inte har uppdaterat era GIT-användarnamn eller något sånt där så behöver ni inte göra någonting. Har någonting hänt där att ni har bytt GitHub-användarkonto måste ni gå in och uppdatera er information. Jag kommer att generera dem här på torsdag i min plan. Alla repon och sådär som ni behöver. Ni hittar ju sen alla föreläsningarna ligger här, som jag sa. Ni hittar introduction här. Det är inte så mycket mer än HTML-presentationen och föregående års inspelningar. När vi kommer fram här nu, lite längre fram i kursen, här Ajax och Storage till exempel. Då ser ni att det finns då redan en 2017-09-27, alltså för, vad är det? Någon månad sedan så höll jag den här föreläsningen i Växjö. Så den är ju hyfsat aktuell om man vill titta i förväg då. Men allt eftersom vi håller föreläsningarna så tillkommer en ny, nytt datummärkt här. De här resurserna, vad betyder mandatory? Obligatoriskt hörde jag någon sa, va? Och det är mycket riktigt så. Står det mandatory resources, då är det alltså en del av den här föreläsningen, den här lektionen är faktiskt att titta igenom och läsa igenom de resurserna också. Det betyder på en examination så kan vi alltså komma en fråga från, även från det där. Så tänk på det. Står det optional resources eller något liknande så är det alltså, eller external resources som här, så är det kanske ingenting som man måste titta på. Men står det mandatory, ja då ska ni titta på det här. Ni hittar övningarna här. De behöver ni inte börja med riktigt ännu. Det här tillhör övningarna tillhör JavaScript-delen och det är del 2 och del 3 kan man säga. Så att övningarna kan ni vänta med till jag säger till att det är dags att köra igång med dem. Och vi börjar med något liknande Hello World-it här, Tiny Tunes. Och det är ganska, ni känner igen upplägget från Tiny, heter den Funks, i förkursen. Så det är liksom för att komma igång lite vägledande sådär med demon inspelade. Exam room kommer att försvinna. Vi kommer att köra examinationer på samma sätt här via Slack på distans. Då att vi möts upp i Slack och så kör vi den där vägen. Examination 1 är fortfarande, ni ser ju att de är överkryssade och utgående. Det betyder att den här är inte helt uppdaterad ännu. Det som stämmer tror jag är deadline. Det stämmer, men här har jag information om hur ni kommer igång med Vagrant och sådär. Och det här måste jag jobba med på torsdag och få igång för Docker då. Så att ta det lite lugnt med den här första examinationsuppgiften och vänta till torsdag när ni har fått era repon. Och allting. Jag såg att det var några som hade sprungit lite i förväg och installerat Vagrant och kommit igång den vägen. Och har ni gjort det, ni får jättegärna fortsätta på det sättet. Det gör, alltså det här med Docker eller Vagrant, det spelar egentligen ingen roll. Så att det är egentligen bara att köra på. Jag kommer inte ändra kraven i uppgiften, så är ni igång, fine. Det gör ingenting.
Men har ni inte börjat ännu så vänta till torsdag med de bitarna och fokusera lite mer på teori imorgon om ni inte har någonting att göra då. Getting started guiden kommer också uppdateras då eftersom det här inte, virtualiseringen här inte stämmer längre. Och sen har jag ett block om static site generators, men det bör stämma. Ja, så ska jag bara visa målet med kursen då innan vi ska ta lite rast här på 15 minuter, Mats tips. Det är den här sista uppgiften så ni kan få se vad vi ska göra där då. Vad ni ska göra är, vi kallar det här personlig desktop för webben. Okej, det här är kanske ingenting ni kommer att programmera i verkligheten så längre. Men det är en ganska kul övning för man får testa på väldigt mycket grejer. Så går ni in och tittar på den här filmen så förklarar jag i applikationen hur den fungerar. Kort kan man säga att ni ska göra, det ser ut som en desktop, alltså Ubuntu eller Windows eller vad som helst. Ni ska ha lite ikoner här nere som man kan dubbelklicka på så öppnas det en applikation. Jag får kanske spola lite. Jag ser här. Så bland annat så är en av övningarna är att ni ska skriva ett memory-spel. Och då har vi lagt till här så att i den här uppgiften så ska ni kunna öppna sådana här memory-spel som fönster. Som en liten applikation. Ni ska kunna flytta runt de här fönstren. Ni ska kunna såklart spela ett memory-spel då, och de här ska vara helt oberoende av varandra så att man spelar ett memory där och man spelar ett på andra sidan. Det här memoryt har ni fått hjälp på en övning att skriva såklart, så att mitt tips är gör övningarna, för har ni gjort övningarna och kommit sista examinationsuppgiften så slipper ni sätta er och skriva ett memory-spel då. Det är bara ett litet tips. Gör övningarna, de hjälper er hela vägen. Här ser ni då att det är inte bara JavaScript som kommer in i det här, va? För ni kan ju med de kunskaper ni har nu så kan ni ju börja analysera och se att vi har sådana här fönster. Det kanske är någon form av div-taggar eller någonting, va? Och ja, okej, det blir nog lite CSS och bakgrundsbilder och lite sånt här inblandat i det här. Så det är en del CSS, det är en del HTML. Men det är ganska mycket programmering också för att få ihop allting. Vad händer när användaren trycker dittan och dattan och drar och släpper och såna här saker. Ja. Det jag menar med att den här uppgiften är ganska kul och att många tycker att den är kul, det är att ni ska inte bara skriva den där applikationen ni ska göra. Nu ska vi se här om vi får fram den. Här kanske. Ni ska också kunna göra någon form av chatt i applikationen som när den har laddat här. Där. Så ska man kunna öppna chattfönster och skriver ni någonting i den chatten så kommer de att vara sammankopplade med alla andra som läser kursen så att ni kan sitta och chatta med varandra över det med ett protokoll som heter WebSocket som möjliggör realtidskommunikation. Här i det här skulle ni, om ni är lite drivna nu så kan ni komma använda chatten, lägga till extra funktionalitet i den så att man kan klicka på en videoikon till exempel så öppnas det ett videochattfönster. Och sen så om ni bara kommer överens om hur man ska göra det där så kan ni alltså få det här att synka med varandra också så ni kan ha någon form av ljud eller videochatt också kopplat om man vill. Jag kommer visa på vilka möjligheter som finns. För ni ska också förutom att ni ska göra de här kraven så ska ni också göra en helt egen uppgift. Nu i Växjö det var vissa, någon gjorde hangman-spel, någon gjorde ett ritprogram. Det kan vara någon to-do-lista, alltså, ja, man får hitta på vad man vill. Någon gjorde en videoinspelning så att man kunde få upp sin webbkamera och så kunde man ta kort med den och lägga filter, typ Instagram-filter ovanpå och spara ner bilderna och sådär. Finns alla möjligheter att göra vad man vill och det är det här jag menar med att till sist när man väl börjar gotta ner sig det här så är det rätt kul att sitta och programmera och det är därför man blir sittande på julafton. Så att jag ser fram emot alla Slack-bilder som kommer dyka upp där när ni sitter. Om det inte kommer någon, då kommer jag att vara lite extra ledsen. Då förstör ni min jul. Så att, om ni vill att jag ska få en trevlig jul så vill jag att ni postar lite goda bilder när ni sitter och programmerar. Ja, det är bra. Men ni kan ju gå in och titta på den där. Jag DMar alla krav och sådär i den där filmen. Får jag bara be om en sak? Var lite uppmärksamma. Ni ser här. Det är rätt mycket. Alltså, functional requirements. Det är alltså funktionella krav på era applikation. Den ska kunna
det ska vara en single page application. Användaren ska kunna göra öppna fjärr. Snälla, när ni gör examinationsuppgifterna, stäm av med kraven när ni är färdiga. Det är så himla lätt att man råkar ut för det här som kallas feature creeping, speciellt i den här typen av uppgifter. Och feature creeping, det är att man helt enkelt börjar springa iväg åt något håll för att shit, det här var så kul. Jag borde lägga till det här och jag lägger till det här och jag lägger till det här. Och sen har man byggt en jätteapplikation och sen kommer vi och så tittar vi så bara, ja men du kan ju inte öppna fönster. Nej, för jag tänkte att jag skulle göra det här istället. Nej. Kraven ska vara på plats. Sen får ni jättegärna bygga saker ovanpå det. Men se till att kraven uppfylls. Skulle det vara som så att någon idé ni har motsätter sig ett krav, så fråga i Slack, är det okej om jag gör så här istället för att jag skulle vilja få? Och då kan ni få ett okej på det där. Och då kan ni säga till på examinationen att Johan eller Mats sa att man fick faktiskt göra så här. Om man, ja, ni vet. Men tänk på det. Gå igenom kraven. Sen har vi, och det stod, ni som var uppmärksamma såg kanske det i kursutvärderingen här. Vi har sådär icke-funktionella krav. Applikationen ska vara visuellt tilltalande. Och ja, då, det är väldigt svårt att mäta ett sådant krav, absolut. Men på någonstans så betyder det ändå att det bör se någorlunda okej ut. Det kan, alltså det, ja, men ni vet, om ni har gjort en sida och så, det är alltid någon som kommer och så gör man en sida och är det blåa länkar och de blir lila när man klickar på. Man har inte lagt på någon CSS. Nej, men jag tycker det är snyggt att det är stilrent. Ja, fast visa ändå, ni måste på något sätt visa att ni behärskar i alla fall det här. Så gör om det i så fall, byt typsnitt och gör det liksom, gör någonting så att vi kan säga att ja, men det där ser ändå okej ut. Jag vet, det är jättesvårt att mäta det där. Ni kan faktiskt få underkänt om det inte är så att man överhuvudtaget förstår vad applikationen gör till exempel. Men, ja. Och sen ska ni använda moduler och sådär. Men det där kan ni sedan tidigare. Bra. Det är nog det jag har nu innan rasten. Och nu blev det inte Mats 15 minuter precis som du misstänkte. Så nu får du trycka på 10 minuter där istället. Så gör vi som så. Har vi någon fråga först och främst? Det har inte kommit något i chatten heller. Så vi gör som så här att vi tar 10 minuters rast och sen så går vi igång med CSS preprocessors efter det.